Då vill jag väl börja med att hälsa er välkomna. Vi kör ett litet webbinar om hur man kommer igång med mGuard Secure Cloud idag. Jag tänkte väl börja med att presentera mig. Jag som pratar är Johan Fredriksson. Ni har ni säkert träffat några av er i alla fall. Danne sitter i chatten idag och kan ta emot frågor under tiden jag pratar om ni inte vill avbryta mig. Annars är ni naturligtvis välkomna att göra det också. Agendan för dagen ser ut så här. Vi börjar med att köra några minuter med Nisse som får berätta lite om våra produkter. Sen kommer jag att tala om kortfattat vad mGuard Secure Cloud är för de som inte har några koll på det. Sen kommer jag köra en demo som visar hur man gör mjukvara och hårdvarukonfiguration och hur man kopplar ihop dem. Samt visa användargränssnittet på mGuard Secure Cloud och gå igenom lite användare och rättigheter. Och slutet ska jag även visa då skillnaden mellan basic och premium licenserna som jag har för mGuard Secure Cloud. Sen tar vi lite frågor till slutet. Men vi kan väl börja med att Nisse får ta några ord. Tack så jättemycket. Nisse Eriksson heter jag. Jag jobbar då som produktansvarig här på Phoenix Kontakt för vårat sortiment och som vi kallar för IMA. Och det står egentligen, IMA är de här härliga förkortningarna, men det betyder egentligen automation på Phoenix-språk. Och där ingår ju till exempel Ethernet och nätverksuppkopplingar på alla sätt och vis. Som ni såg på den här första bilden när ni loggade in, då såg ni en världskarta faktiskt. Och det är ju så vår verklighet ser ut idag, och det är ju en av anledningarna just att vi har skapat den här enkla remote-lösningen för att ni som användare enkelt och bekvämt ska kunna komma åt era maskiner vart de nu är lokaliserade i världen utan att behöva vara IT-experter eller hantera de här certifikaten och alltihop. Och den här remote-lösningen, det är ju en liten del av Phoenix erbjudande för just industriella nätverk, och vi har en, som vi ser det, en väldigt komplett portfolio och utbud av industriella nätverksprodukter. Allt ifrån såna här enkla dumswitchar som jag kallar korkade switchar mer eller mindre, alltså unmanaged switchar, till managerbara som man kan styra direkt över till exempel Profinet, och ni kan göra smarta redundanslösningar. Vi ser ju också att världen börjar gå mer och mer mot PoE, alltså att vi kör över matningen över nätverkskablarna för att driva webbkameror eller accesspunkter. Vi tror ju att framåt kommer det säkert också hitta paneler, belysningar, allt möjligt med det här. Och då behöver vi på något sätt ha lite smarta lösningar för att kunna skjuta in den här matningen till dem. Alla ni också som håller på med remote-lösningar, gissar jag, hamnar hela tiden i diskussioner om säkerhet. Hur kan vi säkerställa att ingen annan kommer in i våran maskin? Och där kommer Johan att prata mycket om sen och hur vi importerar de här olika certifikaten. Nattswitchar, alltså hur vi syr ihop våra maskinnätverk mot det överordnade nätverket på ett sätt. Sen hittar vi där COM-servar och protokollkonverterare. Egentligen hur vi implementerar legacy-produkter in i vårt moderna Ethernet-nätverk. Sen naturligtvis VLAN, installationstillbehör som patchpaneler, hur vi ansluter den här Ethernet-kabeln. Sen längst ner hittar ni också IP67-utförande på alltihop när vi inte vill sätta det i ett kopplingsskåp. Eller så trivialt som att vi behöver kanske använda befintliga kablar vi redan har installerade i vår fabrik, och då har vi så här Ethernet-extenders för det. Mer än så där tänkte inte jag ta er tid, utan nu börjar det riktiga, utan jag önskar er alla en fantastisk givande stund nu och en trevlig helg och höstlov för er som kommer att gå på det. Tack så mycket. Till dig nu, Johan. Okej, grymt.
Nu blev det ingen bild på Nisse, men ni har säkert sett honom förut. Om inte så kan ni hitta honom på Nisse skola på YouTube, där han har en himla massa bra filmer som beskriver olika hårdvara och konfigurationer. Så, vad är mGuard Secure Cloud? Kortfattat, mGuard Secure Cloud. En koppling ifrån din servicestation till din hårdvara som står på ett annat ställe över internet. En säker koppling. Allting sköts över en krypterad IPsec-anslutning som gör att kommunikationen är säker från servicestation till maskin och tvärtom. Så enkelt kan man säga att man har två sidor och så kopplar man ihop det i molnet. Och det här är det som jag tänkte att jag ska visa idag då. Så. Jag är ju ingen PowerPoint-hackare, utan jag tycker att det är bra mycket roligare att visa saker. Så att, vi börjar med att kolla direkt på mGuard Secure Cloud och hur det funkar. mGuard Secure Cloud. Det här är alltså vår molntjänst där man kan registrera sig för två konton. Ett gratiskonto och ett premiumkonto. Det konto man registrerar kan man registrera andra användare på. Och det första kontot blir alltid ett admin-konto. Så här ser vårt moln ut. Det är här man administrerar sina maskiner. Här har vi ena sidan där man har hårdvaran. Och vi har andra sidan där man har mjukvaran. Här skapar man alltså konfigurationsfiler eller certifikat för att koppla ihop mjukvaran med hårdvaran över internet på ett säkert sätt. Och det är det vi ska göra idag då. Jag har på mitt skrivbord en cloud-kopplare, en TC Cloud som bara är till för att koppla sig mot molnet. Och sen kommer jag använda en gratis programvara som heter Truesoft VPN. Så det man ska göra när man ska koppla ihop två stycken enheter är att man får börja med att skapa en VPN-profil. Nu ska det konstigt ut. Jag gör en lista istället. Här skapar man VPN-profilerna genom att trycka på plustecknet. När man trycker på plustecknet får man skriva i ett namn, det är det enda. Efter att man har gjort det så får man en profil som man kan konfigurera. Här väljer man då vilken mjukvara man har. Det finns ett antal färdiga saker att välja på. Här nere ser vi Truesoft VPN Client som kommer att använda idag. Vi har även vår egen mGuard-klient. Vi har klient för iOS. Och för Android, om man vill köra det på platta eller på sin telefon, ska man göra det för att ansluta till sin hårdvara. Om man sitter i soffan hemma eller har några brådskande supportärenden någonstans. Skriver i ett lösenord. Klickar på nästa. Här sätter man upp vilket maskinnätverk man vill ansluta sin VPN-tunnel till. Maskinnätverket är ju det nätverk som hårdvaran på andra sidan står på. I det här fallet så sitter jag på 1.268.1-nätet. Här kan man även segmentera upp det om man har mindre subnät. I det här fallet så kör jag på fulla stack 4 då, som är 255 adresser. Nytt i nya mGuard Secure Cloud här är att du kan lägga till ytterligare subnät som du ska kunna komma åt på den här kopplingen. Så att det finns möjlighet att segmentera upp det ytterligare. Det här fick vi information om i tisdag. Så att det är inte något vi har hunnit prova riktigt ännu, eller jag ska jag säga. När man har gjort det så trycker man på request. Då skapas en konfigurationsfil, certifikat, som du laddar ner till din dator. Så vad jag har gjort där, då har du skapat konfigurationen för mjukvaran. Det är en del av det.
Sen måste vi skapa en konfiguration för hårdvaran. Och det gör man under service targets-maskinen då. Här har jag skapat den redan, men det är samma sak här. Man trycker på plustecknet för att skapa en ny maskin. Man skriver i ett unikt namn eller ett namn för att den ska kunna dyka upp i listan på maskiner här. Sen finns det en massa information som man kan fylla i för att lättare ha koll på vad det är för maskin som man har ansluten till mGuard Secure Cloud. Som vilket matlagningsprogram som helst har jag redan förberett lite grann. Det vill säga jag har redan min cloud-kopplare här som jag har lagt in. Så vi kan gå in på den. Så här ser det ut när man startar konfigurationen av hårdvaran, certifikatet. Här har man en del hårdvara att välja på. Vi har några av våra mGuard routers som man kan konfigurera för. Cloud-klient med internet via kabel. Och så har vi en via 4G som är den som jag har idag. Vi har även några, ett par nya klienter som har kommit här ner med VLAN och naturligtvis vår PLC Next-kontroll som man kan föra hemma. Man väljer sin hårdvara, klickar på nästa. Man gör lite inställningar i den gällande det som gäller för det mobila nätet. I vårt fall naturligtvis 4G för att vi i Sverige, PIN-kod. Access.namn för e-mail och kontaktuppgifter för det mobila nätet. Vet man inte vad det här är så ska man inte pilla på det, men här finns ytterligare information och göra mer avancerade inställningar för det mobila nätet. De flesta brukar köra på default här och det funkar i 98% av fallen kan man säga. Här kan man välja om man vill att enheten ska ha en statisk IP-adress, vilket jag vill för att jag ska kunna ansluta till den lokalt här på kontoret. Annars är dynamisk IP-adress ganska bra. Då får den en IP-adress utav den router som den är ansluten till. Man skriver i ett lösenord även här. Möjlighet att fylla i serienummer för bättre kontroll över vad det är för enhet som sitter där. Man har möjligheten att välja om man vill använda en hårdvarunyckel på enheten, digital ingång kan man säga, som ska aktivera eller deaktivera VPN-kopplingen. Om man vill styra det så att man på maskinsidan måste vrida på en switch för att kunna aktivera VPN. Det blir ju säkrare så för att då kan inte någon komma åt maskinen hela tiden utan bara när någon är på plats och talar om att nu kan vi öppna VPN-tunneln. Man kan fylla i en e-postadress för att få notifikationer när någon kopplar upp sig på VPN. Och sen laddar man ner även den konfigurationsfilen. Så har man skapat två stycken konfigurationsfiler, en för hårdvaran och en för mjukvaran. Det man ska göra nu för att kunna koppla ihop de här, det är att för det första måste jag byta dator. Så att det funkar inte på min lokala dator. Jag har en virtuell dator. Så. Den här virtuella datorn är kopplad nu via kabel direkt till den hårdvaran jag har på skrivbordet. Där har jag min PC Cloud-klient. Här. Och här måste jag då lyfta in den konfigurationsfil som jag tidigare skapade. För att få de inställningarna från mGuard Secure Cloud som jag ställde in då. Och det gör jag under system, load configuration. Och sen väljer jag min konfigurationsfil. Och klicka på apply. Så har den lagt in all konfiguration från mGuard Secure Cloud. Så att nu är den här hårdvaran redo att ansluta sig mot molnet. Jag ska starta om den. Under tiden som den startar om, gå in i min mjukvara. VPN. Skruvs upp VPN
client här. Jag importerar min certifikatfil, min anslutningsfil som jag skapade tidigare på mGuard Secure Cloud och laddar ner. Och får en koppling som jag kan ansluta med till mGuard Secure Cloud. Så nu är hårdvaran förberedd för att ansluta till molnet och mjukvaran är förberedd för att ansluta till molnet. Det enda jag behöver göra då är att jag behöver ha en internetkoppling på den enhet där jag vill serva min utrustning. Det är bara på den enheten som jag vill serva min utrustning som jag kan starta cloud-kopplingen. Och i det här fallet har jag ingen internet. Så det jag måste börja med det är att skapa en internetkoppling och det gör jag via min mobiltelefon. Nu ska vi se. Så, nu hoppar jag igång. Nu sitter jag alltså på den dator som ska serva min utrustning och den här datorn är då kopplad till internet via min mobiltelefon. Kabeln från min laptop till hårdvaran är urdragen. Jag börjar med att logga in. Och här kan jag då se, nu är jag inloggad som admin så ser jag lite mer än på användarkonto, men kan börja där. Här kan jag då se att min hårdvara som jag installerar konfigurationsfilen i är online. Det betyder att den är kopplad till mGuard Secure Cloud. Så den kopplingen fungerar. Det jag behöver göra nu är att jag behöver koppla upp min mjukvara också mot mGuard Secure Cloud. Om man tittar under Service Workstation så ser man att det är ingen anslutning. Jag går till min mjukvara och ansluter mig. Naturligtvis. En rätt lösning bara funkar med. Så. Då ska mjukvaran också vara ansluten till molnet som ni såg här. Jag hoppar den upp här. Här ser man då att mjukvaran är ansluten. Det här gröna symbolen här talar om att mjukvaran är ansluten. Tunneln emellan är stängd. Och det finns ingen anslutning till hårdvaran. För att ansluta sig till hårdvaran nu. Så finns det under Service Target en startknapp som kopplar ihop då min dator som jag kör nu med hårdvaran som jag har valt här då. Här kan man ha en lista på ett antal olika hårdvaror om man vill ansluta till olika grejer. I Basic Konto så kan man ansluta till en åt gången. Har man Premium Konto så kan man ansluta till tre enheter samtidigt. Jag trycker på Start. Och nu har molnet möjliggjort koppling från mjukvaran till hårdvaran. Nu bör jag alltså ha access till min hårdvara över internet. Nu har jag vanlig access till lokal hårdvara över internet och kan administrera min hårdvara från soffan hemma eller från min arbetsstation på kontoret mot verkstaden. Så den där switchen du visar nu, den sitter på det maskinnätverket? Ja, jag är kopplad till TC Cloud-klienten över internet. Den är kopplad i sin tur till en switch. Jag har även en PLC. Den står på samma ställe. Som kör en liten basic HMI-sida. Så då kommer jag åt min PLC.
min switch och TC Cloud-klienten över internet via molnet. Det syns på den här kopplingen att vi ansluter den enkelt. Och nu kommer de berömda orden. Svårare än så är det inte. Som jag har försökt säga flera gånger när jag har strulat för att mobilkopplingen är långsam eller något. Så här enkelt. Man behöver inte vara någon IT-tekniker för att få ihop det här. Har man inställningarna för IP-adresser som gäller så är det inte svårare än att man sätter upp två stycken konfigurationsfiler, laddar ner dem, kopplar ihop det och sen kan man ansluta till sin hårdvara. Den delen är faktiskt väldigt, väldigt basic. Så tänker jag. Ja. De här lösenorden du skrev in, är det de, ja. Vart kommer de ifrån? Ja, jag kommer till det sen. Nu ska vi börja kolla på användarkontorna. För det vi har tittat på nu, det är mjukvaran och hårdvaran. I molnet har man även möjligheten till att administrera lite användarinställningar. Det här är ju ett adminkonto som jag har nu. Här har man då möjligheterna att skapa användare. Jag kan skapa egna användare här. Jag kan sätta dem till admin. Jag kan välja att de ska vara vanliga användare. Kolla på mitt konto här till exempel. Här ställer man in då de inställningarna som ska gälla för användaren. Om den ska vara enabled eller disabled gör att du kan avaktivera användare som kanske slutar på ett företag. Det blir lätt att bara stänga av dem här så att de inte kommer åt den från utsidan. Man kan välja användare eller admin som sagt. En vanlig användare kan bara komma åt de enheter som man väljer att de ska komma åt. Man har möjlighet till olika faktorisering för eller olika säkerhet för inloggningen. Man kan köra PIN-kod per e-mail eller den där, vad den nu heter, tidsbaserat lösenord. Här kan man även ställa in användargrupper och tala om vilka användargrupper som användarna ska tillhöra. Och de användargrupperna kan man sedan sätta rättigheter på så att vissa grupper bara kan komma åt vissa maskiner. Under användargrupper skapar man då användargrupper. Den här är lite begränsad. Man har möjlighet i premiumkonto till 3 stycken service connection samtidigt då. Och i det här fallet så har vi 2 grupper. Den här gruppen får 2 service connections, den här får 1. Så länge man har 3 service connections kan du ha 3 användargrupper med 1 i varje som mest. Man kan ställa in timeout så som gäller för inloggningssessionerna när man ska logga ut, hur länge man får tillåten att vara inloggad, och man har även möjligheten att formatera lösenordspolicyn, lösenordslängd och vilka bokstäver och siffror som måste ingå i lösenordet. Under access permission har man ytterligare premium feature. Det här man ställer in de rättigheterna som man vill ha på sina enheter. I det här fallet så har jag ställt in att Göteborg Johan ska ha tillgång till bara TS Cloud Demo, den enheten som jag skapade precis. Och det kan man se skillnad på om vi gör så här. Jag ska öppna ett nytt fönster. Logga in. Logga in med en annan användare. Och så här ser då användarkontot ut. Här har jag ingen möjlighet till att göra någon administrering eller någonting. Utan det enda jag har möjligheten att göra här, det är att ansluta mig till ladda ner konfigurationsfil naturligtvis. Och ansluta mig till den maskinen som jag har rätt till. Jag har inte rätt till någon annan enhet här överhuvudtaget. På admin-sidan så ser det lite annorlunda ut. Om man tittar under service target machine
så kan jag se alla service targets som har skapats under alla platser. BMO, Göteborg, Japan, Kanskrona och så vidare. Det är en himla massa maskiner som folk har skapat under den här inloggningen. Men som användare så ser inte jag, jag har inte ens rätt att se dem, utan jag ser bara den som jag har blivit tilldelad. Under administration har man även sin account-data där man ser vad som gäller för sitt konto. Masterdata, här ser man vilka maskinnätverk man har ställt in som, när man har loggat in. Här kan man lägga till flera, men då måste man kontakta supporten för att göra det. Man kan bara skapa ett när man ansluter. Det finns möjlighet att ladda ner en massa manualer och information om mGuard Secure Cloud här. Och här ser man då uppdateringar som händer. Man har tillgång till en loggbok där man kan se vem som ansluter till molnet och när. Man kan filtrera på tid, vilken plats, vilken workstation, vilken VPN. Att man kan få ut ganska detaljerade rapporter om man har ett större nätverk av användare som ansluter. Och den går naturligtvis att exportera. Så då kan man använda det här till exempel om man ska redovisa service man har gjort. Ja. Då ser man, då får man ju det färdigt här. Exakt, exakt. Men det är en premium feature. Det är viktigt att tänka på. Det är inte något man har tillgång till som... Ja, titta, nu har jag inloggat tillräckligt länge. Nu blev jag utloggad. Så, vi ser. Det var nog det på den, tror jag. Var det någonting jag glömde där inne nu innan jag blev utloggad? Var inloggad för många gånger. Här kan jag logga ut användaren som jag inte tycker ska vara inloggad längre. Då loggar vi ut den här användaren. Så. Där. Nej, det var nog allting i själva user-interfacet. Hårdvara, mjukvara och användare. Då går vi tillbaka till PowerPointen lite snabbt och kollar på skillnaderna mellan de licenser som finns. Det här är de två licenserna som finns. Basic-licensen är gratis. Den kan man ju skapa tre stycken utav om man skulle behöva det. Premium-licens. Sen kostar 720 euro per licens för tillfället. Skillnaderna på de här två licenserna då, det är att i basic-versionen kan du bara ha en uppkoppling åt gången. Då kan man vara ansluten till en hårdvara åt gången. Medan premium-kontot kan du vara ansluten till tre stycken samtidigt, tre service connections. Det var vad vi såg här i användargrupperna också. De tre service connections som man kan dela upp i grupper. I premiumkontot har man ju då 3x2 GB per månad. Du har garanterat en megabyte eller en megabit per anslutning och 98% anslutningstid per år. Men att 2% downtime time är tillåt. Samma stöd för mobila klienter, cloud support, då kan du ha på e-mail på basic, medan om du har ett premiumkonto kan du ringa för att få hjälp med mGuard Secure Cloud. Du kan inte ha några ytterligare VPN-anslutningar i basic-kontot, men på premiumkontot så kan du beställa en till anslutning så att du kan ha fyra samtidiga uppkopplingar per år.
där premiumkonton. Behörigheterna är lite olika på basic och premium. Premium har ju även då access permissions till user groups. Det har inte basic kontona. På premium har du då även rapportfilter som du inte har på basic. Du har fortfarande rapporten på basic, men du har inte möjligheten att filtrera eller exportera rapporten. Nu kan man titta på det. Här var ju då rapporten som man kan exportera till CSV, XLS och PDF. Utökade konfigurationsprofiler, det var det samma sak som uppe med user groups och access permission. Maskinnätverk sen då, basic. När du ansluter ett basic-konto kan du bara använda ett nätverk. Du kan använda ett av de här. Välj ut 10.000, så är det där du är begränsad till. Du kan inte använda maskiner på de andra två nätverken. Då har du bara ett. Har du premiumkonto, då kan du lägga till även de andra två nätverken så att du kan ha maskiner både på 10-nätet, 172-nätet och 192-nätet som du kan ansluta dig till via ditt konto. Och det var nog allt som jag hade angående mGuard Secure Cloud på denna lite begränsade tid.